Nästa. Vilken av dessa funktioner har en graf som tangerar x-axeln? Dubbelrot är hela tiden handlar om ni har den här. Om ni har den här. Om ni ser den här. A plus B upphöjt till 2 är lika med A upphöjt till 2 plus AB. 2AB. Även jag har glömt det. Plus 2AB. Plus B upphöjt till 2. Så se till att ni har kvadrat där och ni har kvadrat där. Och sen om det funkar 2AB där, det är ännu bättre. Så som ni ser här, A, det finns ingen kvadrat där. Det finns kvadrat där, men 5 är inte en kvadrat. Okej? Okay. Ja, det här är bra. 9. Det är ju 3. Så det blir så här, x upphöjt till 2 minus 2 gånger 3x. Addera med 3 upphöjt till 2. Det här också är ju 6. Okej? Okay. Det här är också 6. Så ser du att du har 2 där, som jag har gjort innan. Så tänk på det nästa gång. Så svaret här är b. 11 är inte en kvadrat. Ni får bara dubbelrot om ni har den här om ni har den här kvadrat. Tänk på kvadreringsregeln då. Okay. Vad ni kan göra naturligtvis, ni kan lösa den. Ni kan lösa. Till exempel i A löser vi den. A. Så har vi x är lika med p är ju negativ 6, så negativ 6 genom 2 plus minus roten ur. Så har vi negativ 6 genom 2 upphöjt till 2 minus 5. Som ni ser här, vi ska ringa Anna, göra en ruta här. Den här är inte noll. Okej? Så ni har två rötter där. Så det kan inte. Tangerar betyder så här. Här är kvadrat. Här är x-axeln, så ni har bara en punkt där eller så. Det spelar ingen roll. Men vi har ju positiva, så den som är går upp som gäller. Okay? Det var den. B. Titta på B. Så har vi x är lika med negativ 6 är negativ, menade jag, genom 2 plus minus roten ur. Negativ 6 genom 2 i kvadrat är minus 9. Alltså 9 är där. Så ser du att negativ 6 genom 2 är ju 3 och upphöjt till 2 är ju 9. 9 minus 9, så den här är ju 0. Så du har bara en rot. Ja, där. 3. Till exempel. Okej? Okay. C. Så har vi x är lika med fortfarande negativ, negativ 6 genom 2 plus minus roten ur. Negativ 6 genom 2 upphöjt till 2 minus 11. Den här är ännu värre. Så har du ingen alls. Den träffar inte alls x-axeln, därför du har negativ här. När du har negativ här, då har du ej nollställe. Okej? Okay? Det är viktigt att kunna dessa.